Men i att byggbranschen ofta kännetecknas av en grabbig attityd och tufft arbetsklimat, ja, det kanske inte är något nytt. Men hur som helst så är det ett jättestort problem. Och nu satsar arbetsgivarorganisationen, byggcheferna och fackföreningen Byggnads på att utbilda sina anställda och därmed utrota machokulturen en gång för alla. Mm, bland annat med hjälp av Babbel Larsson. Ja, God morgon stämmer. och välkommen hit! God morgon! Välkommen också till Fredrik och Jeanette. Men om vi börjar med dig Babben. Mm. Hur, hur ska du råda bot på detta? Eh, jag kan inte råda bot på det. Men jag kan ju kanske hjälpa till att eh, prata om egna erfarenheter om matchkultur i branscher där jag har varit. Och eh, vara ett namn som kanske gör att det kommer någon mer än som kanske inte hade gått annars. Så eh, man får hjälpa till. på det sätt man kan. sätt men eh, jag tyckte det här lät som ett eh, intressant och väldigt utmanande projekt när Byggnadsfrågorna ville vara med, så jag hoppade på tåget. Så, vi har varit i Stockholm, och vi ska till Göteborg idag och sen har vi lite andra städer som väntar till våren. Va, vad gör du? Jag, vi är tre delar kan man säga. Det är Jan Bylund som är lite sammanhållande konferencier och som intervjuar folk. Vi sitter i workshopsgrupper ute vid bord. Sen har vi en jätteduktig tjej som heter Edna, hjälp mig med efternamnet. Erik? är men Edna är Namna på Satiker. jag ja. är Edna är i alla fall otroligt duktig på att hålla i själva workshopen. Och sen så avslutar jag med lite egna reflektioner och tankar sådär som Knyta an lite till ämnet. Vad är dina tankar kring machokultur då? Mina tankar kring machokultur är väl att det är, känns som någon slags sista bastiljon som på något vis man måste försöka att... Alltså byggbranschen skriker efter folk och stöter samtidigt bort de som är intresserade, både män och kvinnor. Det är, inget bra. är det inte alls bra. Nej, det är, det är inte bra. Och, här, här måste man... Heta, och det börjar redan på utbildningen mm. så börjar man och, och ifrågasätta tjejerna. Mm. – är... här? Det här kommer du inte klara. Ja, det är ju fruktansvärt fruktansvärt mm. start att starta och ha med sig in i ett yrke. Givetvis. Jeanette, du är själv arbetschef. Hur stort är problemet? Alltså problemet vi, vi pratar i stort sett varenda dag om att vi ska ha ut 250 000 bostäder och bygga runtomkring där. Och sen har vi att för att klara det behöver vi åtminstone 100 000 nya medarbetare. Mm. Och så kommer den här undersökningen som byggchefen och byggnads har gjort som visar på att alla känner någon som på ett eller annat sätt har valt att lämna byggbranschen. Och det, på grund och av att alla känner någon, ja, då, har vi ju, då är det klart att det är ett problem. Vi behöver in massor av folk och till och med att vi inte ska behålla de som är. Det har varit ett problem har Får jag läsa några citat som jag har fått skickade till mig här? Mm. Män är händigare än kvinnor, det vet ju alla. Branschen behöver fler kvinnor, det måste ju städas här också. Kvinnor är för svaga, så är det bara. Titta på dig nu, Fredrik. Mm. Du behöver inte se rädd ut, för att jag är inte <laughs> speciellt macho. Hur är det där ute? Det är ju väldigt hårt, om jag säger så. En Väldigt hård som det snackas väldigt mycket om och just att det är så djupt inrotat både i byggbranschen men även alltså i, i samhället också skulle jag vilja säga. Men det är väl mest påtagligt just inom bygg, byggbranschen och yrkena som följer där. Och just det som ni säger att det driver bort väldigt, väldigt många potentiella byggnadsarbetare, både män och kvinnor från byggbranschen. Just för att det är den här, det är så pass hård stämning att det är liksom kravet att du, du måste kunna tåla en viss stämning och attityd. Att du ska få mycket skit på det och du ska tåla mycket innan du liksom säger emot. och Gör du inte det så tycker många att du inte hör hemma i branschen. och Det är ju väldigt, väldigt fel. skulle jag vilja säga Men det låter som Du har egna erfarenheter av det här? Ja, det ja. tror jag alla har. Som har jobbat inom byggbranschen. Men hur har du hanterat era? Vågar man säga emot? Det är ju väldigt känsligt. Alltså, det blir, ju en så pass, blir man själv utsatt för något eh, om säger något nedsättande, kränkande kommentarer så är det väldigt svårt att säga emot. För det blir ju, du, du blir ju väldigt illa till och eh, känner dig väldigt osäker. Men det är, måste ju ändå försöka så att säga upp och visa att det här är inte är okej. Okay, att vi ändå tar det modet till oss och ansvaret att verkligen stå upp för de här som som liksom kommer med de här grova kommentarerna och nedsättande sexistiska mm. skämt och kommentarer. Vi tar oss in på, på din, dina domäner, Babben. Mm. Vi, vi för att göra en liknelse bara, Fredrik. Mm. En, stå upp-scenen var ju väldigt manlig från början. Nu tycker jag att mm. det börjar, börjar likna någonting. I ja. mitt perspektiv. Mm. Hur, hur var det där? Ja, man kan säga att det finns äh, liknelser. Kan man, alltså... Om en kille misslyckas så är han fortfarande lovande och får en massa nya chanser och tycker själv att Nej, men publiken var inte bra idag. Jag ja, vill ha en ny tid liksom, bokad. Medan tjejerna mer tar det personligt. Och om en tjej misslyckas så är det som att alla tjejer är dåliga komiker. Och vi är väl en eller två eller kanske tre som kallas bara komiker som är tjejer. Resten är tjejkomiker. Så så ser det ut. Fortfarande? Alltså. Ja, då. absolut. Mm. Ja. Vad tänker du kring det? Vad jag tänker kring det, det, är väl att det är precis som i byggbranschen att vi har en norm. Det som säger Andersson säger, se säg en komiker framför dig, vad har hon på sig? Och det är lite likadant, se säg, säg en rörmokare framför dig, vad har hon på sig? Det är samma, alltså vi, har, vi har en norm och, och man måste själv få syn på att det är en norm innan man kan göra någonting. Mm. Och, och det är lite parallellt där med att man måste upp till bevis hela tiden. Man är iakttagen på ett annat sätt och representerar inte bara sig själv utan också kvinnorna. Men Hur är stämningen på de här utbildningarna? Hur, hur tas det här projektet emot? Alltså det är väl där vi får jobba på flera plan. För att det är just, alltså, ute på utbildningarna så skapar vi redan där en sanning att när ni väl kommer ut så är det matcher som gäller. Och det är ju motsatsen. Vi vill inte ha macho när vi, kommer. Alltså, vi vill ha ett trevligt arbetsklimat. Det är, ju vår arbetsmiljö. Så att det är Vi vill inte ha den här macho alls. Om vi, om vi går bort till det som sägs eller skrivs eller uttrycks alltså, vokalt och bara tittar på, på jobbet eller jobben rent arbetsmässigt. Hur, hur, hur macho slash hur tunga är jobben idag? De är ju eller hur fortfarande... tunga gör ni dem? <laughs> De är ju fortfarande jobbiga, absolut. Det har ju blivit bättre, men... Det säger man ju också väldigt mycket just det här att är det något som du behöver skyddsutrustning till skyddsglasögon, öronskydd, andningsmask. Det används väldigt sällan just för att de tycker men fan varför ska du använda det där? Du skulle bara göra det här lite snabbt, det är väl onödigt, det är löjligt. Du blir liksom hånad för sådana grejer lika gärna. Och just det här att i många fall så är det många som vill eller försöker att lyfta väldigt tungt med det man egentligen kanske bör bara för att liksom, jag, men jag vill inte fråga om hjälp. Jag är liksom, man känner den här stoltheten att jag ska inte fråga om hjälp och göra det här jobbet eller lyfta de här grejerna. Det är, liksom, det är väldigt kontraproduktivt och ökar skaderisken oerhört mycket. Men du Fredrik, är det, är, det, är det många som står för kommentarerna eller är det centrerat till några få? Jag skulle säga att det är alltid några få som sticker ut men det är väldigt många som vidhåller de här traditionella könsrollerna och normerna som finns inom byggbranschen. att Det ska vara på ett visst sätt. Det är väldigt många som håller med. det skulle jag säga. Och många som låter det höras i ja, men fikarummen, i byggbarackerna. Mm, väldigt mycket. Vi att man inte vänder på det här på, på en vecka eller på, på ett år men, men vad är dina tankar kring, kring hur ett sånt här projekt ska lyckas? Min spaning är att, eh, att även männen skulle ha en väldig nytta av att det kommer in lite mångfald och eh, kvinnor i branschen för att det är tunga lyft och det är, det är en kultur där man tar i för mycket. Om, om man säger skylla på att kvinnorna pallar inte det här jobbet, de är för kleine. Men det gör inte killarna heller. Det är inte många som går i pension som byggnadsarbetare. Så Industrin har ju gått före och visat att om man tar in fler kvinnor så anpassar man verktyg och, och äh, grepp och allting efter kvinnorna, så sjunker sjuktalen även för männen. Mm. Så det tycker jag är ett starkt argument för att äh, ta in kvinnor, för då kommer det bli en mänskligare bransch för alla. Allt blir bättre med lite kvinnligare? Jag ja, jag tror eh, det finns mycket att vinna här. Mm. <laughs> Vad är din önskan? Eh, egentligen att helst inte behöva belysa det alls, men mm. för att komma dit så, ja, då behöver man belysa det på alla plan. Och sen så småningom. Mm. Viktigt projekt. Mm. Tack så mycket. Kör hårt. Lycka till. Tack. Allihopa. Mm.